Hej allihopa! Det blev lite tekniskt strul, men vi är tillbaka igen, starkare än någonsin. Vi, här kommer Pennies from Heaven. Igen! Favoritrepris. Come on, cheer up. You just gotta listen to me, dear. The skies are gonna clear up. Sky for me, darling. Sit right down and listen to me. Every time it rains for me, it's raining pennies from heaven. No matter what mood I'm in, and don't you know, each cloud contains pennies from heaven. Just look and you'll find your fortune are falling all over town. Be sure your umbrella is up, upside down. My baby, whenever you go out, you're trading it for a package of happiness and flowers. And baby, if you want the things you love, you best have showers. When you hear thunder, don't you run under a tree. There's pennies from heaven for you and me. Resten av bandet innan vi fortsätter. Vi har Malte på trummor. Vi har
Jonathan på bas. Och vi har Vincent på piano. Och nu ska vi fortsätta med, och avsluta med dessutom, Wide Open Spaces. Så det tycker jag. Ja, jag heter Torun också. Men det sa du innan, tänkte jag. Nu kör vi! Thank you.
Så bugar kom. Nej, jag drar den. Och vänta, två, tre, och ett, tre, och tre. Och sen till nästa, tre, två, två, tre. Ja. Ett stort tack till Reading var det där som brände, om jag får säga det själv. Det var alltså 50-talets tenorsaxofonister som stod i fokus, och det tyckte jag de gjorde riktigt bra, med fokus både på det stora och det lilla. Sen blir det ju såklart alltid något strul när det är på internet numera. Det händer ju till och med när regeringen snackar på Google Meet, och det händer även här trots allt. Hur som helst, nu är det dags för nästa gäng. De har specialiserat sig på trumpetaren Wynton Marsalis, som alltså är en av sönerna i Marsalis-familjen. Ett gäng riktigt skickliga musiker. Och de har valt att fokusera på en särskild platta som heter Black Codes from the Underground. Vissa skulle kalla den här musiken piratjazz. Och om man frågar vissa bandet så säger de till och med att det är skurkjazz. Och om ni tänker på det så kanske ni kommer höra Darth Vader trillade in här när ni hör det här. Trots att det inte är riktigt sån musik i Star Wars. Hur som helst, när man har ett sånt här stjärnspäckat gäng så lyfter det ju vissa frågor. Till exempel, när man ska spela musik av en sån här eminent trumpetare så är det krav på att man måste planka minst ett korus av trumpetläraren Mårten Lundgren för att komma med. Eller, ska jag säga, förberedande frågor här, som jag fick av några lyssnare. Måste man avsky Louis Armstrong, precis som Wynton Marsalis gjorde när han var ung? Jag tror inte det. Men jag har hur som helst fått äran att intervjua Elias Larre Larsson, som spelar piano här i bandet. Och jag har fått några frågor från tittarna här. Och den första är, om man gillar alla kommentarer som kommer under er stream, har man chans att vinna Jakob Sandberg, Sandis, egna bas? Helt korrekt gissat. Det stämmer bra alltså, så passa på att likea nu, för då kan man alltså vinna en bas, det är ni. Nästa fråga är just till dig, Larre. Igår så stod ju du bakom kameran och nu är du här framme. Hur tycker du det känns? Är det stor skillnad? Ja, så den största skillnaden är att jag kan se alla fantastiska tittare där hemma i soffan. Ja, där hör ni. Vilken glädje. Hur som helst, nu är det nog dags för detta gäng. One for Marsalis. Two, one, two, three.
Funkar den här? Funkar den här? Hejsan allihopa där hemma. Vi är alltså One for Marsalis och vi spelar musik skriven eller spelad av Wynton Marsalis. Ja, där. det ni just hörde var Forsinian Man, skriven av Wynton Marsalis från hans album Black Coats. Nästa låt vi ska spela den här rundar. Eller, jag vet inte. Nästa låt vi ska spela heter What is Happening Here Now, skriven av Ray Drummond, basisten från den plattan. Den kommer från en annan platta, jag kommer inte ihåg vad den heter. Think of One. Egentligen skulle våran sångare vara här idag, Alicia Lindberg, men hon är tyvärr sjuk. Hon skulle ha en text på den här. Tyvärr blir det instrumentalt. Det kan ju också vara kul ibland. Men vi i bandet tänker på dig, Alicia, om du är där hemma och kollar nu. Vi ska fixa en snabb liten tekniskt problem här på scen. Och sen så fortsätter vi att spela What is Happening Here Now.
vi har fixat problemet nu, så nu kommer What is happening here now, skriven av Ray Drummond. Thank you.
Jättemycket för er som lyssnade hemma. Det där var alltså What is happening here now. Jag glömde säga vilka som spelade solon, ska jag göra det. Förra låten. Förra låten på Frusinian Man hörde vi bland annat Lukas på trumpet. Vi hörde PV på, på gitarr och vi hörde Elias på piano. Och här hörde vi alltså Olle Eklind, Sandis och med Isak på saxofon. Vi ska avsluta med vår sista låt. Just det, fan, sista låten alltså. Ja, kul. Eller inte. Den här låten heter Delfeos Dilemma och kommer från Black Coats albumet. Jag presenterar hela bandet helt enkelt. Vi har PV Nilsson på gitarr. Vi har Albin Eklund på trummor. Vi har Lukas Johansson på trumpet. Och Olle Eklind på trombon. Vi har Jakob Sandberg, Sandis bas. Och vi har Larre Larsson på piano. Och jag heter Isak Skilberg. Här kommer alltså Delfeos Dilemma. Thank you.
efter det där, tycker jag. Jag tror det kan behövas att sätta sig ner igen. Jag kan stod i alla fall upp här, kan jag säga. Det där var alltså One for Marsalis. Jag försökte vara lite delaktig när de bestämde sitt namn. Om de skulle heta Marsalkerna eller något typ Marsalias, tyckte jag var lite kul. Men de körde inte på den tyvärr, de körde på One for Marsalis. Men jag tyckte också att de skulle heta Marsalerna, för det där var, ta mig fan, lysande. Något som man också ska säga om Winton är att han var vid ett tillfälle med på Sesame Street och spelade trumpet där. Och om ni följer här deras sociala medier så kanske de också får vara där en vacker dag. Vi hoppas på det. Nu är det dags för årets och kvällens sista akt. Vi åker från Amerika tillbaka till Sverige och ska få lite musik skriven av och arrangerad av och ja, det mesta av Per Texas Johansson. Men det här bandet kör sin lilla egna tolkning av honom. Så, Per Texas Johansson, han är alltså en framstående saxofonist och klarinettist från Södertälje. Och något som är riktigt intressant med honom är att under ganska många, liksom, eller när han peakade i sin karriär så tappade han liksom all feeling för det där. Och slutade spela musik och blev narkossköterska istället och jobbade som det i massa år. Så han tog liksom en lite så här bakvänd rutt i jazz. Att han liksom gick från jazz till att hålla på med liksom droger professionellt. Liksom. Vilket i, liksom, om man snackar 40-tal och 50-tal, då var det kanske snarare tvärtom. Hur som helst. Varför heter Per Texas Johansson just Texas då? Det här är en fråga som jag ställde mig. Jag ställde till och med bandet samma fråga. Och det är ett mysterium. Men jag har en teori om att det är för att han är superbra på poker. Jag vet inte om det stämmer, men jag tror att det är så. Så, över till bandet. Jag hade hoppats att de skulle köra på narkossköterskedressen, men de körde på någon sorts pokeridress, tror jag, istället. Och även denna gång, apropå poker, så finns det en liten tävling. Det är att om man lägger upp ett klipp på Fridhems Jazzlinjes Facebook där man gör 30 armhävningar kan man vinna Simon Hjelms jazzklockor. Passar perfekt till jul, ska jag säga. Om man inte vill göra 30 armhävningar på Facebook så är det också Black Friday nu. Så man kanske ska kika efter jazzklockor. Köp inget annat dock, det är inte bra konsumtion. Bara jazzklockor, det är bra. Det man också kan göra på Black Friday är att man kan boka banden säkert. De lär jag ha jättebra priser nu. För vi ska nämligen på turné, alla de här banden, senare i april eller maj, hoppas vi såklart att vi får göra. Så om du är riktigt snäll kanske du kan få dem till ett riktigt bra pris just imorgon. Det kommer säkert också finnas en hel del inspelningar just härifrån och våra liksom mer studioinspelningar som man kan lyssna på om man inte riktigt är säker. Nu är det i alla fall dags för kvällens och årets sista akt, En man kort. La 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 la. Ja.
Halloj! Halloj. Ja, jag och kamera var alltid där. Yes. Yes, vi är en man kort. Av någon all... Jo, just det, vi skulle haft pianist. Vi fick ingen pianist, så att därför blev det en man kort. Vi spelar som sagt musik av Per Texas Johansson. Och för er som inte vet vem Per Texas är, förutom då att han har sövt ner folk i x antal år i, på något sjukhus, så alltså Texas är ju en megalegend. Han, alltså han är en sån man som sitter man på en konsert och han liksom släntrar in under sista set, så liksom det går ett sus genom publiken. Det gör det i Stockholm i alla fall. Kung av Glenn Miller. Nej, men Texas har gjort det som ganska få, eller inte så många svenska jazzmusiker har gjort. Han har gjort 3 album på 90-talet som i min gymnasieklass var de ikoniska, minst sagt. Så att han är en levande legend. Nu, vi har spelat en låt som heter Kolonialmakten. Vet ingenting om titeln där, men ja. Nej, jag tror inte att de hör vad du säger, Matilda. Nu ska vi spela en låt som heter Nästa morgon, som Matilda har skrivit en underbar text till på svenska. Det blir fint. Håll till godo. Välkomna tillbaka. Och världen bränns så.
Nu är vi framme vid vår sista låt. Men jag tänkte presentera bandet först. Vi har Ivar Forsén på massa olika saxofoner. Tjo! Vi har Mattias Rudebjer på bas. Vi har Simon Hjelm på trummor. Och vi har Sara Danielsson på gitarr. Och jag heter Matilda Skiborger. Tack för att ni har lyssnat på oss. Vi och alla före oss. Missa inte våra framtida konserter. För vi blir bara bättre och bättre. Vi är ju här för att lära oss, va? Nu ska vi riva av Flen, tur och retur. Thank you.
inte lägga ner. Wow, wow, wow. Kände ni ljudet av Flen? Det gjorde jag, kan jag säga. Med det sagt så har vi fått två väldigt goda nyheter. Och den ena är att vi precis har fått reda på varför Per Texas heter Texas. Och det här är verkligen sant. Vi fick det genom Olle Arvidsson Eklinds familj på något sätt. Så det är sant att han bodde i Austin när han var liten med sin familj. Och sen när han kom hem till Sverige så hade han massa Texas-tröjor. Och därför började folk kalla honom Per Texas. Så det var ju väldigt ironiskt ändå att han valde just Texas med tanke på att det redan finns någon som kallas Per Texas med samma efternamn då. Men så var det i alla fall. Och den andra goda nyheten är att gruppen innan här, de har faktiskt bestämt nu i en pakt att de får inte längre spela skurkjazz utan de kommer spela gladjazz i framtiden. Och det är också sant på riktigt. Med det sagt så ska vi tacka bakom kamerorna och bakom alltihop så har vi Emil och Oscar bakom kameran och stream. På ljudet så har vi Egil och Andreas. En varm applåd för dem. Och bakom alltihop, bakom hela projektet och bakom skolan och kanske bakom det allra mesta så har vi Janne Karlsson och Fanny Gunnarsson. Nästa gång vi ses här tror jag blir ungefär 10 eller 11 februari. Så det är en hel stund dit. Men var inte rädda för snart är det jul. Och med de orden så vill jag önska en glad advent. Och från oss alla till er alla en riktigt god